Hej på vänner, Fredrik här, Husbysvloggen. Ja, det är vinter som ni ser, ja. Många har ringt eller mejlat och så vidare, hört av sig till mig angående hur ska jag göra med mina litiumbatterier som du har installerat. Jag har ju installerat kanske många Sunlux litiumbatterier till kunder nu under sommaren. Och nu när vintern kommer så undrar jag ju, hur gör vi med litiumbatterier för att det ska må bra? Och Sunlux har gjort en jättebra artikel om det här, en steg för steg guide. Det kommer upp en flagga här. Tryck på den så kommer det direkt till artikeln för en steg för steg guide, hur man ska göra. Eller i den här videons beskrivning så finns det också länken till just Sunlux beskrivning då. Men jag drar det i stora drag här. Det är ju så att först nummer ett, ladda batteriet så att det är fulladdat. Så att det är 100%. Och när det har blivit fulladdat, låt då laddaren vara på standby så att den är påkopplad i ett dygn till. Så att batteriets BMS balanserar ut då, battericellerna. Efter ni har gjort det så tar ni bort laddaren då, så att säga. Och sen laddar ni ur batteriet till ungefär 80% av sin kapacitet. Och då kommer ju med kapaciteten batterispänningen att minska till ungefär 13,3. Då ligger vi ungefär på 80% av sin kapacitet. Då. Efter det så ta bort minuspolen på batteriet kopplat då till husbilen. Då. Ta bort minuspolen. Varför då? Jo, det är för att ifall det ligger någon förbrukare på något standby-läge och så vidare som drar lite hela tiden. För ska batteriet nu stå 4-6 månader så med tiden så kommer det att ta av batteriet då. Och med den här saken så kan batteriet stå 4-6 månader utan problem. Max ner till minus 20 grader. Blir extremt kallt, mer än minus 20 grader Celsius, så då behöver vi ta in batteriet. Men med det här sagt så hänvisar jag faktiskt för att om ni vill läsa mer ingående just det jag har sagt, hur vi ska göra för att vinterförvara litiumbatteriet då, på ett bra sätt så batteriet mår bra, så hänvisar jag till Sunlux artikel då. Länken finns i den här videons beskrivning. Ha det gott och ha en härlig dag. Hej då!